Idag har jag en kul överraskning till er alla. Didi, he's back! Hej. Äntligen! Kanske blir fler tittarsiffror. Det har varit usla tittarsiffror när jag läst den där sagan, men jag tycker den är så spännande. Jag vill veta vad som händer. Så jag läser egentligen inte för er, utan det är för mig själv. Jag håller på med fingervirkning igen. I tre färger den här gången, så det blir tjockt och ja. Fan. Ja, något jag har glömt berätta flera gånger är att man slösar inte garn på det här, utan när man är klar så är det bara riva upp det igen. Så kan man använda garnet till något annat eller om man vill virka vidare. Jag fick riva upp, ja, typ så här mycket för ett tag sedan, för garnet tjorvade ihop sig. Så det tycker jag är bra att man kan återanvända garnet. Vi tänkte prata julklappar idag. Såg du den här avsnittet med mamma? Hon började läsa upp vad jag hade skrivit ner på Blocket. Jag bara, ja, det gick i en timme. Sen var det avsnittet på fjärde plats på topplistan av avsnitt vi har sänt. Det blev 40 tittare så här på en timme. What? Ja, vill man göra vlogg så ska man ju tydligen göra det med mamma, för henne vill ni tydligen se. Ja, sätter du igång. Sen kommer en jätteglad överraskning efter vi har pratat klart. Ja, men ni kan ju stänga av då. Ja, vi ska prata julklappar. Har du någon julklapp som du kommer ihåg? Som du fick när du var liten? Jag fick en sån här tomte som höll i ett ljus och typ dansa och sjung. Höll han ljuset bara så här, eller dansan så med armarna också? Kom inte ihåg. Alltså, jag har dåligt minne. Den här är ännu värre. Han har till och med värre än mamma, tror jag. Men det är fan på gränsen, alltså. Mitt minne är riktigt illa. Ja, jag har till och med papper på att jag har dåligt minne. Det står i en utredning de gjorde på mig för flera år sedan, att jag har undermedel minne. Jag undrar vad det skulle bli om en här skulle göra en sån utredning. Inget minne överhuvudtaget, liksom rött kryss. Ja, kommer du ihåg något mer än den där tomten då? Jag fick en gitarr och mormor. Ja, du har ingen berättat om den. Hur den såg ut, om du blev glad. Ja, jag blev jätteglad. Vad tror du är? Var den svart och var den brun? Vad är det för färg på den? Ja, men den är typ svart. Och så är det dödskallar och grejer på den. Jag förstår att du blir glad. Jag sitter och tittar ner hela tiden, kanske inte så jävla trevligt. Jag kan ju faktiskt göra det här utan att titta. Den där tomten fick jag av farmor. Och gitarren farmor och farfar. Mamma och jaha. Sen, jag kom inte på någon när jag fick. Ja, det är skitsvårt att komma på vad man fick för julklappen. Jag kommer inte ens ihåg vad jag fick i fjol, liksom. Jo, jag fick den här väckarklockan och Nirvana-flaggan och något mer av dig. Kaffebryggaren.
Men just det, så fick jag den där tavlan av dig. Så den blev så glad. Ja, han blev skitglad. Jag fattade ingenting. Det var så här... mandala bild som jag hade gjort när jag låg inne på psyke. Men ja, han blev så glad så han var nästan på att börja grina. Jag bara... Det var så fint när jag berättade om den tiden. Ja, den var svart och grå. Och alla duvor som satt i den, det var par, duvor i par. De målar svarta och sen var det ett duvpar som jag målar röda. Och så sa jag att ja, det där är du och jag liksom. Alltså, han och jag. Nej. Den här saken. Ja. Nej, jag fick väl... Det var en jul som jag skulle få en grej. Och jag kommer inte ihåg om jag visste vad det var eller hur det var. Men jag skulle ju absolut öppna den där innan jul. Och mamma sa till mig att nej, det får du inte. Jag skulle öppna på julafton. Jag vill så här. Och så sa hon till mig, gå upp i sovrummet. Och så är du tyst liksom. Nej! Så här. Så vi som är väg, liksom, nu går du så här till trappen och så daskar hon till mig ändan, inte hårt utan bara daska till mig lite. Och så fick jag gå upp och sura där liksom. Eller jag slog sönder något eller något som vanligt. Men sen fick jag öppna den där julklappen ändå. Det var en projektor med så här filmrullar, små filmrullar som... Man kunde titta på film mot väggen. En röd var det. Mm. Så kunde jag bio för mig själv. Lyxigt. Ja. Kanske var 5-6 år någonting. Mm. Och så fick jag ett mikroskop en gång. Som hade en skitbra sån här skalpell. Svinmass var den. Så sen när jag kom i tonåren och började operera mina tår själv. För jag hade nageltrång stup i ett. Så jag tyckte det var onödigt att gå till läkaren och betala där när jag kan göra det själv. Då använde jag den skalpellen. Så jag hade nytta av den där julklappen länge. Och så var det någon klump med skärm på. Som man kunde sätta på det där mikroskopet. Så det man tittar på någon insekt eller något. Kunde man projektera på väggen som så man såg stort så här också. Men den var urusel så det blev mest bara någon sudd på väggen. Mm. Och så fick jag speldosa en gång. Jag kanske var 7-8 år. Syrran hade Pippi på tejp. Så jag fick den där speldosan så gick det en stund. Titta, nu har jag hett två stycken där på samma. Fan. Så hade sedan tagit frystejp. Alltså det var en sån här som en liten ask så här. Och så när man lyfter på locket så är det en prinsessa som dansar runt, runt, runt. Som smyckeskrin, ni vet. Och sedan tog frystejp och tejpa hela jävla den där. Och på det hållet. Så, här, så den blev helt förstörd och jag grinade och skällde och höll på och mamma. Ja, men det gör väl inget. Ja, men hon har förstört allt. Jo, ja, men det går ju att ta bort. Det var ju försvinner det fina på. För det var ju så här bilder runt av papp runt den där asken. Ja, så det var den julklappen. Tack Anneli. Och så min mommas gubbe, Ise. Fast jag kommer inte ihåg om det var julafton eller... Jag tror det var hans födelsedag. Men river du ner allt nu? Jo. Jag såg den där julkärringen. Hon hade ramlat förut också. Nu ramlar det mer grejer. Men. Kan du inte hålla det hemma igen? Jo, jag tror det.
Men jag klistrar fast den där så dåligt. Jag skulle göra det bättre sen, men det glömde jag. Jaha. Mm. Ise brukar ge mamma roliga, sjuka julklappar och presenter. Så en gång så fick hon en liten kartong så här. Och så när hon öppnade den så flög det ut en gummiorm liksom. Hon blev skiträdd. Så skulle mamma ge igen en... Nej, det måste ha varit hans födelsedag. Så slog hon in någonting. En falukorv. Och så syrran då som var 1-2 års åldern. För det första hade hon fått en sop och sopskyffel innan det hela. Så det skulle hon ju ta med på kalaset. Och mamma satte fram tårtan på rumsbordet. Syrran bara på någon sekund. Sht! Sopen rakt över tårtan som hon har sopat golv och överallt med liksom. Och ingen som hann med överhuvudtaget. Men hon ska ju sopa tårtan. Så skit ut eller något. Jo i alla fall. Och så fick ju Ise det där paketet. Och så innan han ens har börjat öppna det. Han bara tittar på henne och så säger syrran. Det är en farlig korv. Och mamma bara, men tyst nere! Så hon avslöjade. Så det blev ju bara bla bla det där. Att hon skulle ge isen och dumt. Så syrran avslöjade direkt. Jag undrar vem som är sjukligt ärlig. Han brukar kalla mig det, att jag är för ärlig. Men syrran är ännu värre. Ja, och 1981-82 kanske så köpte pappa en video som vi fick allihopa i julklapparna. Han köpte den i Indonesien eller någonstans där det var billigt. Eller om det var i Sverige, jag kommer inte ihåg, skitsamma. Så vi var först i Ytterån med en video. Så alla ville komma hem till mig och kolla på video. Då var man populär. Ja. Fan. Ja, fick ett meddelande. Mm. Ja, pappa hade sagt hela tiden, mamma ville ha en video. Så nej, kom inte in någon video över tröskeln i detta hus liksom. Hon bara, kan vi inte köpa en? Nej, vi ska inte ha någon video. Mm. Och så delade vi ut alla julklappar på julafton. Det här kommer inte jag ihåg för jag var ju så liten. Men så sa han, jo men vänta det är ett paket till. Och så gick han upp på vinden och hämtade. Och då var det en video och vi bara... Det var en Saba med den här... Där man stoppade i videobandet var inte fram till utan det var en lucka ovanpå som... Man tryckte en tangent och så åkte den upp och stoppade den och så... Och så var det fjärrkontroll på den också. Oh. Med sladd. Vad lyxigt. Ja, så man kunde sitta typ 1,5 meter från tvn och styra farten och pausa och sådär. Kanske var där min mixa och klippa videor och allting började. Det var ju skitcoolt att se en slow motion och så dubbelt fort och så paus och så ding, klocka, ding. Vad tycker du är roligast med julen då? Maten. Lät som grannen har skaffat en kanin som sköt sin kulsprut. Ja. Ja, julmaten. Vad äter du på julbordet då? Typ sprättkorn, köttbullar. Potatis. Ja, tumre. Ja, han är vettan för han äter som jag. Jävlar, jag ska ju köpa prinskorv också.
Och fjol hade inte Ågot och pappan och sprättkorv. Mm. Käka köttbullar, jag är inte så förtjust i dem. Om man plattar till dem, då kan jag käka dem. Men när de är runda, då, nej. Jag vet inte, de smakar inget gott då. Samma som min syra. Ja, nej. Ja. Typ inte heller. Eller om det var, hon kallar dem för platta köttbullar. Stampad köttbullar. Ja, smaken är så bak. Jo, vad tycker du om julen? Ja, nej, det, jag äter bara sprättkorv, potatis och tunnbröd. Mm. Ingen skinka, jag tycker inte om griskött. Nej, jag är inte muslim, jag tycker bara inte om griskött. Jag är inte heller muslim. Nej, vi gillar inte griskött. Nej. Sill tycker jag inte om för det är så slämmigt. Fast om det är barn som tittar på det här kanske vi inte ska prata om vad vi tycker är äckligt. Så ska man ju inte göra med barn. Då kommer de ju inte äta något. Ja, allt är gott. Jo. Om det är veganskt. Sillröran brukar jag äta. Jaså. Antingen till jul eller nyår. Som Julia på Big Brother som blev fanatisk i sill. Ja, just det. Hon har aldrig käkat det förut. Så hon är från Ryssland och så fick hon smaka det. Hon blev helt galen. Hon ska ha sill hela tiden. Mm. Mm. Kanske det. Har vi något mer att prata om? Jag tänkte om du hade någon idé. Jag står helt stilla. Ja, nu kanske jag ska gå över till nästa grej som jag tycker är spännande. Här kan ni som tycker de två förra avsnitten var tråkiga stänga av. Eller helt enkelt lägga er i soffan eller i sängen och bara lyssna på förra och det här avsnittet. Nu hör ni att jag får den här rösten och då vet ni alla vad det är som gäller. Julsagan! Jag skulle ju kunna lägga mig i soffan och läsa den här själv liksom, men det blir inte lika roligt. Jag vill att andra ska höra också. Jag gillar att läsa högt. Så högläsning i skolan tyckte jag var skitroligt. Ja, jätteskönt när du läser för mig. Ja, förut så läste jag åt honom när vi hade gått och lagt oss. Nu tyckte han om, men jag tyckte inte om det, för han somnade ju på en minut liksom. Fick jag sitta där och läsa själv. Jo. Jag började ju med Lasse-Maja, kanske halva sidan, om ens det. Här är de utslagen, de är borta. Jo, mycket. Nu var det ju någon medicinen. Jo. Penselund. Typiskt. Kom fram till att utslagen han har hållit på att klia och inte fått sova eller någonting för att klia sig in i helvete. Berodde på en hjärtmedicin han käkade. Så när han slutade med det så gick det över. Bara. Men han får ingen tid förrän om 2 veckor. För att få en annan medicin så, ja, så vi bara väntar då. Ja. Jag fick 2 tabletter av mamma där. Mhm. Kommer på nu när den är riktigt. Ja. Vill du sitta här eller? Då kanske du somnar. Ja. Eller ska du gå eller? Ja, jag kan sitta. Ja, gör det du. Får du väl luta dig mot min axel om du känner. Du får somna så du inte dunkar ner i golvet. Ja. Ja, igår så ville han ju inte. Det är alltså att jag jämt glömmer bort vad den heter. Men det är den där Gud någonting av Selma Lagerlöf.
gudsfesten, gud. Ja. Johan hade gått vilse i skogen. Han kunde inte sätta sig ner för då skulle han somna och då skulle han dö. Det är mitt i vintern alltså. Så, för han tänkte att om han dör i skogen, han ska inte få en sån död. För då kanske de andra i byn skulle se ner på honom och bara, gud, hur kan han dö där? Så, han, så jag läser det sista stycket som var igår. Men björnen tyckte sig väl inte vilja göra något åt den som sökte skydd under hans tak under en sådan ovädersnatt. Han flyttade sig något längre ner i sin håla, liksom för att ge rum åt gästen. Och strax därefter sov han med jämna susande andetag. Under tiden hade det inte mycket ny julfröjd nere i den gamla Ingmarsgården. Det hade sökt Ingmar Ingmarsson hela julkvällen. Först hade det gått runt i hela boningshuset och i alla uthusen. Det hade sökt från vinden till källan. Sen hade det gått omkring på granngårdarna och frågat efter Ingmar Ingmarsson. Då det inte hade funnit honom hade söner och mågar gett sig ut kring marker och gärden. Blossen som skulle ha lyst kyrkvandrarna vid färden till julottan tändes och buros under det rasande yrvädret omkring på vägar och stigar. Men vinden hade sopat igen alla spår och dess vinande förtog ljudet av rösterna då de försökte ropa och hojta. De vore uppe och ute till långt över midnatt, men då insåg de klarligen att de måste vänta till dager om de skulle finna den försvunne. I den första bleka dagningen vore alla på Ingmarsgården åter uppe och karan stod då på gården färdiga att bege sig till skogen. Men innan det hade hunnit gå kom den gamla husmodern och kallade in dem med storstugan. Hon bjöd dem sitta ner på långbänken i stugan. Själv satte hon sig vid julbordet med bibeln framför sig och började läsa. Och då han efter fattig förmåga hade sökt efter vad som kunde vara passande att läsa under en sån stund, hade hon funnit rätt på historien om mannen som for från Jerusalem till Jeriko och föll i rövare händer. Hon läste långsamt och sjungande av den nödställde som blev hulpen av den barmhärtige samariten. Söner och mågar, döttrar och sondöttrar suttade omkring henne på bänkarna. De vore alla lika henne och varandra, stora och tungföra med fula gammalkloka ansikten. Ty alla vore av Ingemarnas gamla släkt. Alla hade röaktigt hår, frätny hy, ljusblå ögon med vita ögonfransar. Det kunde väl annars te sig olika nog, men det hade alla ett strängt drag kring munnen, sömniga ögon och tunga rörelser, så som hade det svårt för allting. Men på var och en av den kunde man dock se att det hörde till det yppersta i bygden och att det visste med sig att det vore för mer än andra. Alla Ingemarssönen och Ingemarsdöttrarna drog och djupa suckar under läsningen. De frågade sig om någon samaritan hade funnit husbonden och tagit vård om honom. Ty för alla Ingemarssönen var det som hade det mistat någon av sin egen själ, då någon som hörde till ätten träffades av en olycka. Den gamla kvinnan läste och kom till frågan. Vilken var nu hans näste som for rövarna kommen var? Men innan hon hade hunnit läsa svaret sköts dörren upp och gamle Ingemar kom in i huset i rummet. Mor! Var är här? Sa de ena döttrarna och blev aldrig uppläst att mannens näste var den som hade bevisat honom barmhärtighet. Något senare framåt dagen satt husmodern åter på samma plats och läste i sin bibel. Hon var ensam. Kvinnorna hade gått till kyrkan och männen vore på björnjakt i storskogen. Så snart Ingmar Ingmarsson hade ätit och druckit hade han tagit sönerna med sig och begivit sig till skogs på björnjakt. Ty det var så att björnen är mans plikt att fälla. Var och när han råkar honom. Det går inte annat skona än björn, ty förr eller senare får han dock smaka på kött och då sparar han varken djur eller människor. Smak på kött.
Men sedan det hade gått bort till jakten hade den gamla husmodern fått en stor ängslan över sig och hade tagit till att läsa. Nu började hon läsa om det som den dagen predikades i kyrkan, men hon kom inte längre än till detta. Frid på jorden och människorna en god vilje. Hon blev sittande och stirrande på dessa ord med sina slocknande blickar och allt emellanåt drog hon en tung suck. Hon läste inte vidare, men hon upprepade gång på gång med långsam och släpande röst. Frid på jorden, människorna en god vilje. Så kom äldsta sonen in i stugan, just medan hon höll på att släpa sig genom orden. Mor, sa han mycket lågt. Hon hörde honom men vände inte ögonen från boken, då hon frågade, är du inte med i skogen? Jo, sade han än lägre. Jag har varit med dit. Kom hit fram till bordet, sa hon, så att jag ser dig. Han kom närmare, men då hennes blick föll på honom såg hon att han darrade. Han måste gripa om bordskanten för att kunna hålla händerna stilla. Har ni fällt björnen? Frågade hon åter. Nu kunde han inte svara mer, han ändå skakade på huvudet. Gumman steg upp och gjorde vad hon inte hade gjort sedan sonen var ett barn. Hon gick till honom, lade smekan i sin hand på hans arm, klappade honom på kinden och drog ner honom på bänken. Så satte hon sig bredvid honom och tog hans hand i sin. Säg mig nu vad som hänt, gossen min. Karlen kände igen smekningen som hade tröstat honom i barndomen, då han hade varit olycklig och hjälplös, och han blev rörd så han började gråta. Jag kan förstå att det är något med far, sa hon. Jo, men det är värre än så, snyftade sonen. Är det värre än så? Karn grät allt häftigare. Han visste inte hur han skulle få makt med sin röst. Slutligen lyfte han upp sin grova hand med de breda fingrarna och pekade på detta som hon nyss hade läst. Frid på jorden. Är det något med detta? Frågade hon. Ja, svarade han. Är det något med julfreden? Ja. Ni ville göra någon gärning i morse? Ja. Och Gud har straffat oss. Gud har straffat oss. Nu fick hon äntligen höra hur det hade gått till. Det hade sökt sig fram till björnidet och då hade det varit så nära att det kunnat se rishögen hade det stannat för att göra i ordning bössorna. Men innan det vore färdiga kom björnen rusande ut ur och rätt på dem. Han såg varken åt höger eller vänster. Han kom rakt emot den gamle Ingmar Ingmarsson och gav honom ett slag över gässan som fällde honom, så som han hade blivit träffad av blixten. Men ingen av de andra anfölls av björnen, utan han bröt sig fram förbi dem och rusade bort genom skogen. Vad hände efter det då? Inte vet jag som vanligt. Nu blir jag så där lite ont i halsen igen. Så jag blev igår. Men det är inte så farligt, det är bara jag som beklagar lite. Nu ska vi kolla på TV, ovanligt nog. Sen ska vi väl sova. Imorgon kommer min syrra och min systerdotter, Anneli och Trulsan. Eller Lydia heter hon, men jag kallar henne för Trulsan. Så då ska vi försöka få med någon av dem i sändning. Om syrran orkar och om Trulsan kan sitta still. Det är de två valen liksom. Men har du något mer att säga? Nej. Har du satt upp någon julpynt nu när du var hemma? Nej. Inte ens en ljusstak. Nej, inte jag heller. Jag tänkte göra det här till något hjärta eller någonting och sätta upp på dörren. Men det kanske är... Oj. Kanske blir det en julgran i naturlig storlek. Den var ju ganska stor nu, såg. Mm. Vi får väl se imorgon hur det blir, men här ska du få en hög stjärna du kan sätta upp.
kom jag på ju. Vi har ju inte satt upp något på planket ju. Okej. Jag vill inte ha klister på min fina virkning. Varför inte? Kom jag på nu. Ja, men det är såna här igen. Såna här jäklar är det överallt. Ja, jag vet inte vart alla kommer. Ja, jag satt upp den där glittret är från mamma. Så vi satt upp de där stjärnorna, så du får väl sätta lite vart du vill. Mm. Han får faktiskt. Ja. Jag tror jag håller på att somna. Oj, nå. Ovanligt. Många 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okej, jag är upp 3, 4 stycken. Mm. Sätt upp dem rätt. Vad är det? Inte... Den ska vara uppåt tagg. Nu fattar jag inte varför folk har upp- och nervänd stjärna i fönster på en kristen högtid. Tänker de inte? Eller liksom upp- och nervänd pentagram. Mm. Jag tycker det är väldigt osmakligt. Men tänkte det skulle bli 2 timmar längre. Han är så seg jämt. Ja. Om ett par timmar så är jag klar. Ja. Hoppas nog gott om tid. Ja. En till, för annars blir jag aldrig klart. Ja, jag tror det. Oj, vad är det grå? Så! Så har vi gjort det klart. Mm. Börjar bli lite grann här nu. Som här kärringen som ramlar ner stupet. Ja, måste jag tejpa ordentligt fast sen någon gång. Ja, men det var väl allt för idag. Ja. Hej då. Hej då.